Välkomna allesammans hit till julkalendern denna 16 december. Vi som säger det här till er, det är Nisse. Roffe. Och vi kanske ska också tillägga till er god morgon, god middag eller god kväll. Vi vet ju inte när ni tittar på detta här. Men i alla fall så har vi här utdelning utav lite hårda och lite mjuka julklappar. Det är en som är så här platt. Jaha, är det en platt julklapp idag? Okej. Okay. Vem är det som ska få den här? Ja, det är Moderaterna. Moderaterna? Okej. Okay. Varför ska de få den här? De är duktiga. Säger du det? Är det bara för att de... varför ska de ha den? Är det, vad gör de för någonting för att få en sån här julklapp? Och vad innehåller den? Ja, det är ett diplom. Ett diplom? Som de kan sätta på väggen. Okej, okay. Fint ska det vara. Ja, vad kommer detta utav att de ska ha ett diplom på väggen? De har stulit alla våra ord. Har de stulit alla våra ord? De har stulit sossarnas alla ord. Okej. Okay. Och de har stulit alla våra ord. Är det bara för att de ska anses vara ett nytt parti eller? De tror att de är ett nytt arbetarparti. Okej. Okay. Men då kan man ju säga så här att... att sista steget det kanske är det att de byter färg från blått till rött och så kanske de lägger M-et i en ros. Ja, jag väntar på det varje dag. Jag ska komma ut på nyheten att de har blivit socialdemokrater på riktighet. God jul Moderaterna ifrån sosse.tv.